Hej och välkomna till Mältans återvinningscentral. Nu är det på plats, vårat efterlängtade återbrukstält. Vi är inte riktigt färdiga ännu, utan här inne är arbetet i full gång. Nu är vi inne i tältet alltså, och här har vi då två olika sektioner och två olika sidor. Om vi tittar på den högra sidan inne i tältet, där har man möjlighet att lämna byggåterbruk. Till exempel, som vi nu har redan här på plats, lite byggreglar. Lite längre bort kommer det finnas möjlighet att lämna innerdörrar, ytterdörrar, handfat med mera som uppstår i en byggrenovering till exempel. Det som är speciellt med den högra sidan är att där kan man både lämna och hämta. Om vi tittar på den vänstra sidan som kommer vara med återbruk från hushållen, där är det bara till för att lämna ifrån sig. Till exempel en bokhylla, leksaker som kan komma till nytta hos någon annan. Det kommer att tas om hand av Human Bridge som i sin tur sen kommer att sälja detta i sina Lindra-butiker i Sverige. När man väl är färdig här inne så tar man utfarten, den östra utfarten, och sen är man ute ifrån tältet och har gjort en god gärning i det här med att använda återbruket. Och nu till helgen den 18 och 19 juni så är ni hjärtligt välkomna ner till Mältans återvinningscentral. Där vi kommer bjuda på lite fika och ni kommer få möjlighet att kika runt hur det ser ut i återbrukstältet. Så sagt, välkomna till oss på Mältans återvinningscentral.